Ett samtal om en biljett. Hej. Biljetterna tack. Ett ögonblick. Har du en giltig biljett? Nej, tyvärr inte. Så du steg på utan biljett? Ja, jag var osäker och tänkte köpa ombord. Det är tyvärr inte möjligt. Det visste jag inte. Vart ska du åka? Jag ska bara några stationer. Du behöver biljett även för korta resor. Ja, det förstår jag nu. När steg du på? På förra stationen. Okej. Vad händer nu? Du måste kliva av vid nästa station. Och köpa biljett där? Precis. Det finns en automat där. Kan jag betala med kort? Ja, kort eller kontanter går bra. Och sen tar jag nästa tåg. Ja, nästa tåg åt samma håll. Får jag böter? Inte idag, men köp biljett nästa gång. Ja, det ska jag göra. Nästa station kommer snart. Bra, då kliver jag av där. Tack för din förståelse. Tack för förklaringen. Ett samtal om sittplatsen. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, platsen är ledig. Tack, då sätter jag mig här. Gärna, inget problem. Är det här en reserverad plats? Nej, ingen bokning behövs. Bra, jag var lite osäker. Det händer ofta på tåget. Kommer någon för den här platsen? Nej, sitt lugnt kvar. Verkligen! Ja, jag går bara och sitter bredvid. Det är mycket snällt av dig. Inga problem, gör det bekvämt för dig. Tack, det hjälper mig mycket. Gärna, jag önskar en trevlig resa. Tack du med. Ett samtal med en medresenär. Åker du den här sträckan ofta? Ja, ganska ofta. Mest för jobbet. Jaha, jobbar du långt bort? Inte jättelångt, men för långt för att pendla varje dag. Stannar du där över natten då? Ja, ofta. 1 eller 2 nätter. Och idag? Idag åker jag till slutstationen. Var är det exakt? I en liten stad vid en älv. Låter lugnt. Det är det. Det gillar jag. Kommer du därifrån från början? Nej, jag är där bara för jobbet. Var kommer du ifrån då? Från en större stad i söder. Därför dialekten. Ja, man hör den nog. Jag kommer från norr. Det hörs också lite. Vart åker du efter jobbet där? Off direkt tillbaka. Så ingen semester? Tyvärr inte. Bara vardag. Och vad gör du där exakt? Jag jobbar i ett litet projektteam. Låter som mycket ansvar. Sådär. Men det håller mig sysselsatt. Gillar du att åka tåg? Ja. Man kan tänka eller bara titta. Landskapet här är fint. Ja, särskilt fälten och älven. Jag tittar också gärna ut genom fönstret. Då går tiden snabbare. Har du tungt bagage med? Nej, bara en ryggsäck. Praktiskt. Ja, jag försöker ta med lite. Stannar du längre än några dagar? Nej, bara till i övermorgon. Och sen tillbaka igen? Precis. Samma sträcka, annan dag. Jag åker bara en kort bit idag. Vart exakt? Till min syster. På besök. Ja, vi ses inte så ofta. Då är resan en liten del av det. Precis, men en fin del. Det kan jag förstå. Pratar du ofta med folk på tåget? Egentligen inte. Idag gör du det. Ja, idag passar det på något sätt. Sant. Det är lugnt här. Och ingen har bråttom. Då önskar jag dig en bra tid där. Tack! Ha ett trevligt besök. Kanske ses vi igen på sträckan. Möjligt. Sträckan går ju ofta. Trevlig fortsatt resa. Detsamma. Ett samtal om en kaffe. Hej, kan jag beställa en kaffe? Ja, gärna. Vilken kaffe vill du ha? Vad har du att välja på? Vi har bryggkaffe och cappuccino. Har du även espresso? Ja, det har vi också. Okej, jag tar ändå en cappuccino. Med mjölk eller laktosfri. Med vanlig mjölk, tack. Vill du ha den stark eller normal? Normal är bra. Allt klart. Vill du ha socker till? Nej, utan socker. Ska du dricka här eller ta med?
Jag dricker den här. Inga problem. Är kaffet färskt? Ja, jag brygger det nu. Det doftar redan gott. Ja, kaffet är extra färskt idag. Det gläder mig. Vill du ha något litet att äta? Nej, bara kaffet. Okej, det tar bara en stund. Ingen stress, jag har tid. Bra. Har du jobbat länge här i bistrovagnen? I ungefär 1 år. Gillar du jobbet? Ja, oftast. Är det stressigt idag? Det går bra. Nu är det lugnt. Tidigare var det mer folk? Ja, på förmiddagen kommer många. Det tror jag. Nu vilar många en stund. Då passar en kaffe perfekt. Precis. En kort paus och slappna av. Kan jag betala med kort? Ja, kort går bra. Bra. Jag håller fram apparaten nu. Så, klart. Tack. Tack så mycket. Varsågod. Här är din cappuccino. Toppen, tack så mycket. Smaklig fika. Tack, detsamma för din dag. Tack så mycket. Ett samtal om en försening. Ursäkta, vet du något om förseningen? Ja, tåget är försenat just nu. Hur många minuter ungefär? Ungefär 10 minuter. Är det säkert eller kan det bli mer? Just nu är det bara 10 minuter. Varför är tåget sent? Det finns ett problem på sträckan. Ett tekniskt problem? Ja, det sa de nyss. Händer det här ofta? Ibland. Särskilt vid den här tiden. Alltså mer på kvällen? Ja, då är trafiken tät på spåret. Kommer vi ändå fram idag? Ja, vi kommer fram. Bara lite senare. Skönt att höra. Ja, det är störande men inget stort problem. Finns det ett anslutande tåg för mig? Ja, det finns ett anslutningståg. Väntar det tåget på det här? Ja, det väntar oftast en stund. Behöver jag göra något? Nej, du behöver inte göra något. Måste jag byta eller är det samma tåg? Du måste byta en gång. Är vägen lång? Nej, bara en kort väg på samma spår. Behöver jag skynda mig? Lite, men spring inte. Bra att veta. Lyssna bara på utropet. Kommer utropet snart? Ja, om några minuter. Görs det också på engelska? Oftast ja, åtminstone kort. Det hjälper mig mycket. Bra. Ska jag sitta kvar eller stå upp? Sitt kvar lugnt. Då väntar jag här. Det är mest avslappnat. Det lugnar mig. Det gläder mig. Tack för informationen. Varsågod, inget problem. Då hoppas jag att det inte tar längre tid. Ja, det hoppas vi alla. Ha en lugn kväll. Detsamma. Ett samtal strax före ankomsten. Ursäkta, vi är framme snart, eller? Ja, om cirka 5 minuter. Är det redan centralstationen? Nej, det är nästa stopp. Bra. Då har jag tid kvar. Ja, du kan göra dig klar lugnt. Måste jag stiga av snart? Ja, vid nästa station, tack. Kommer vi in på spår 7? Ja, spår 7 stämmer. Är det många som kliver av? Ja, det blir lite trångt. Då reser jag mig tidigt. Det är en bra idé. Ska jag ta mitt bagage nu? Ja, det är bättre. Kommer det ett utrop strax? Ja, det kommer snart! Jag hör alltid dåligt i tåget. Titta då på skylten. Tack för tipset. Inga problem. Jag är lite nervös. Det är normalt före ankomsten. Då är jag redo. Trevlig vidare resa. Ett samtal efter avstigning. Så, vi är framme. Ja, det här är rätt station. Det är många människor här. Ja, nu är det mycket trafik. Klev jag av på rätt plats? Ja, det här är slutstationen. Bra, då känns det skönt. Har du allt med dig? Ja, min väska och min ryggsäck. Mycket bra. Var ligger utgången här? Rakt fram och sedan till vänster. Måste jag ta trappan? Ja, eller hissen där.
Jag tar hellre trappan. Det går snabbare. Det är högljutt här. Ja, stationer är ofta högljudda. Jag behöver orientera mig lite. Ta det lugnt, ingen brådska. Tack, det är snällt. Inga problem. Nu vet jag var jag är. Då önskar jag dig en bra dag. Tack, detsamma. Ett samtal om vägen till centrum. Hej, kan du hjälpa mig snabbt? Ja, gärna. Vad behöver du? Jag söker vägen till centrum. Centrum är inte långt härifrån. Kan jag gå dit till fots? Ja, det är enklast att gå. Vilket håll går jag först? Gå rakt fram här till den stora vägen. Är det vägen med många bilar? Ja, precis den. Och vad gör jag där? Där svänger du till vänster. Finns det ett trafikljus där? Ja, i korsningen finns ett stort trafikljus. Måste jag vänta länge där? Oftast nej. Det går ganska snabbt. Bra att veta. Sen fortsätter du bara rakt fram. Passerar jag ett torg? Ja, du ser ett litet torg med bänkar. Det låter bra. Där är ofta många människor. Då är jag rätt. Precis. Finns det en byggnad jag kan känna igen? Ja, på höger sida finns ett stort gammalt hus. Okej, det ska jag komma ihåg. Efter det ser du de första butikerna. Är jag nästan framme då? Ja, där börjar centrum. Hur lång tid tar det härifrån? Ungefär 10 minuter om du går normalt. Det låter bra. Du kan egentligen inte gå vilse. Det lugnar mig. Om du är osäker, följ bara folket. Det är ett bra tips. De flesta går åt samma håll. Tack så mycket för förklaringen. Inga problem, det var så lite. Då ger jag mig av nu. Jag önskar dig en trevlig vistelse. Tack, ha en bra dag. Du med.